Hela tiden på knäna. Glid över, glid över. Ner i stolpen, upp igen. Sitt på knäna. Så där är bra tempo. Nu är det bra utmaning. Jobba, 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 jobba. Sitt på knäna hela tiden. Hittar vi rätt? Där ja. Ut mot skytten. Försök komma ut mot skytten också. Bra. Hitta ner stolpen också emellanåt.